Vilka kommer att prestera här ute på planen idag då, om du tittar på vi lirar i laget? Vilka ska publiken titta lite extra på i den här uppställningen? Ja, det är en bra uppställning. Det är kul att Texas Johansson kom ända från Halmstad för att spela vänsterback. Så att se mina gamla lagkamrater såklart. Tenisi Johansson värmer alltid hjärtat. Och som jag sa, kolla på Kenny Pavey. Helt ärligt, killen vet inte vad vänskapsmatch är. Det är 0-100 på 2 sekunder fortfarande. Han tror det är derby idag. Han är helt taggad där inne. Det är sjukt. Har du några minnen från den här arenan? Har du spelat några matcher här inne själv? Ja, en gång bara mot Djurgården, men det var för Brommapojkarna. Då fick vi med oss resultat och den dagen Magnus Persson fick sparken, för Djurgården var inte bra under säsongen 2000. Vad blir det då? 2013, när var vi allsvenskan, Henke? Ja, något sånt där. 13, ja. Jag tänkte BP, för vi har BP. Ja, ja, precis. Vi har lite rödsvart hjärta här, både jag och Bojan. Så att, men nu står de och laddar sig där inne för att komma ut där, och det ser ut som att det börjar och kanske blir lite lättande på vädret också. Gräsplan, glidtacklingsväder idag va? Nej, men fotboll ska ju spelas på gräs, och det är väldigt synd att Stockholms stadion inte används till mer. Det är en fantastiskt fin arena, och såklart när man ser det här gräset så blir man i sugen. Jag föredrar ju gräs såklart före plastgräs, men allt är ju bättre än Friends Arena, Henke. Det låter bra. Det är inte en gräsmatta. Det är någon form av stampat hö där. På den jag får kritisera AIK, inte du. Nej, det är tufft. Du, vad har du för roll i laget idag? Är du sportchef eller coach? Ja, jag är alltid sportchef. Det är min dröm. Jag ska bli sportchef i AIK inom ett par år. Ja, du ser ju klädseln nu. Som... Ja, det här är ledig klädseln. Ja, härligt. Jag är mycket stiligare i tv. Det är bra. Välkommen till stadion, Bojan. Tack så mycket. Bojan Djordjic. Men nu får jag förstärkning här också uppe med mikrofonen här. Nu har jag fått stå och snattra länge ensam, men nu är han ju här, mannen, The Voice, min kollega. Ja, nu så drar det ihop sig mot the main event. Det är ju vi lirar Legends som ska möta stadslaget. Det här ska bli mycket intressant. Ja, titta, de är på väg in. Här kommer de in på Stockholms Olympiastadion. Vi lirar Legends som kommer spela i vita dräkter mot stadslaget i blått. Och det här kommer bli en riktigt häftig tillställning. Stadslaget, Bojan var inne på dem lite grann. Det är killar som spelar aktivt idag, Division 4, Division 5. Ja, och några namn känner vi igen. Adam Pintorp till exempel. Och det är... Enrico känner vi också till. Så att det här blir intressant. Jag vågar inte tippa den här matchen. Sen har de tysk coach också. Vi vet att tyska tränare är riktigt duktiga. Kevin Bader. Ja, fått sin coachutbildning i Darmstadt har jag förstått. Han kommer gå där. Elegant klädd. Titta på Kevin här. Kostym till matchen slips. Också. Det är värt en liten applåd. Här kommer stadslagets elegante coach gående med paraplyt och med medicinväskan i nydressad konfirmationskostym. Ja, imponerande. Det sänder signaler. Ja, vi har då lagen alldeles strax uppställda. Vi kan se Kenny Pavey ser het ut. Jag ser när Kenny Pavey är het. Mina damer och herrar, vi tar lineups. Stadslaget med nummer 1 Tobias Rosvall. Nummer 2 Isak Insulander. Nummer 3 Henrik Söderlund. Nummer 4 Alexander Fjordås. Nummer 5 Herman Hansson. Nummer 6 Andreas Treffenberg. Nummer 7 Adam Pintorp. Nummer 8 Johan Israelsson. Nummer 9 Carl Inde. Nummer 10 Enrico. Nummer 11 Niklas Hellqvist. Nummer 13, Jeanette Evert. Nummer 14, Jonas Dinesen. Nummer 15, Simon Eriksson. Och nummer 16, Mattias Byman. Coach Kevin Bader! Det är hans debut på den här nivån. Det är han som tar över landslaget sen, efter Hansi Flick. Och så har vi då, vi lirar i Legends, i mål, blott 40 år, nummer 1, Benny Lekström!
Nummer 2, Soleman Sleiman. Nummer 3, Texas Johansson, hela vägen från Halland. Nummer 4, Nisse Johansson. Nummer 5, Jonas Olsson. Vilket mittbackspar. Ja, det är ju en AIK och en från Landskrona. Nummer 7, han har inte dykt upp ännu va? Men det ska vara i så nummer 6, förlåt. Om han, Johan Arning ser jag inte någonstans. Men han har hotat med att komma. Nummer 7, Bojan Djordjic Struken. Sportchef. Sportchef. Nummer 8, den evigt unge, fotbollens svar på Gio Wallner, Anders Lindpahl. Guldbollen. Ja, har vunnit engelska ligan. VM-brons. Nummer 9, Erik Sundin. Nummer 10, Akbar Barsson. Trängens Maradona, som han smeknamn är. Och hela vägen från Bromma, nummer 11, Martin Åslund. Nummer 13, Kenny Pavey. Nummer 14, Joel Riddes. Nummer 15, Daniel Theory. Nummer 16, han som har varit lagkapten en ände för både Djurgården och AIK, har ni hört. Och stått i mål också i Allsvenskan. Ja, det har han också gjort det. Det är Thomas Lundmark, född 1963. Hur gammal är man då? Gammal. Ja. Och så har vi nummer 17, Babis Stefanidis. Och coacherna då? Ja, det är en som har vunnit UEFA-cupen till exempel. Gammal målspruta från Norrland ursprungligen. Det är Håkan Sandberg! Och en gammal allsvensk forward, tillika svensk mästare som tränare, Kjelle Jonevret! Han har gjort flest mål för Brommapojkarna genom tiderna. Bara en sån sak, bara en sån sak. Domare, domartrion Johan Hamlin, Mikael Hallin och Emily Elfstrand. Spel till 2x30 minuter och vi har höga förväntningar på den här matchen. Mycket höga förväntningar.